Hade det inte varit för södra så vet jag inte riktigt vad jag hade gjort med mitt liv. Det känns som att jag hade haft väldigt mycket fritid. Jag vet inte riktigt vad jag pysslade med innan. Känslorna började bli så här starka. Och kan jag säga så här att innan matchen i Bunkeflo så visste jag nog inte själv riktigt hur starka känslor jag hade. Den just när södra ledde med 1-0. Så väldigt, så otroligt mycket känslor fram. Så, men här, det är första gången i mitt liv som jag har gråtit av lycka. Så att, det betyder väldigt mycket. Alltså. Tack så mycket. Mappprogram. Vill du ha mappprogram? 10 kronor. Mappprogram, 10 kronor. Hej! Välkommen. Tack. Gott! Biljetter 200 stycken, så gör du avräkning sen. Och så vill jag ha 4 publikvärdar direkt till visitationen. Kan ni inte göra in på parkeringen? Lasta ur. Kan vi göra det? Ja, ni blockerar ju hela vägen här annars. Ja, men de ska in här. De har sagt till oss, Arne, att vi får släppa här. Sen går ju bussen bort. De kör bort här med bussen. Ja, det kan de göra i alla fall. Ja, jag måste ha 3 nu på en gång. Fast ringde på att stå i Landskrona. Vänta, Kenny. Kan du ha en nöjning? Ja, tack så mycket. Alltså, detta får ni inte förlora. Nej. Absolut inte. Kan ni kan förlora här. Men fan, inte där skimma. Nej. Vi förlorar inte. Nej, det gör ni inte. Klart inte gör. Några stycken har vi fått nu. Jag har fått alla förutom typ 3 stycken. Mappgram 10 kronor. Oddsen var ju på vår sida. Det tyckte jag hela tiden att vi borde klara av Bunkeflo. På ett sätt var jag lite förbannad. Man vet ju väldigt lite om lagen man möter i och med att man spelar samma serie. Och alla påstår att Bunkeflo var så jävla bra.
Och man kände att det var på något sätt lite orättvist. Varför kunde inte vi få möta Hässleholm eller något normalt lag? Istället för att möta Bunker Flo som en hel jävla Malmö-avdelning kändes som. Alltså Malmö FF. Men vi hade ju helt klart oddsen på våran sida, kändes det som. Jag kommer ihåg att jag sprang runt på läktaren och hoppade upp och ner. Alltså jag sprang över långsidan där och ropade typ, det är inte sant, det är inte sant, det är inte sant. Jag vet inte hur många gånger, men det var... Folk trodde nog inte jag var klok, men alla betällde sig ungefär likadant. Men jag vet att det var några som försökte säga till mig, jo det är sant. Och jag bara fortsatte, det är inte sant, det är inte sant. Kom igen gubbar! Bollen satt där så stod man helt plötsligt. Då helt plötsligt gick det upp för att vi kan göra det. Det är inte bara en dröm utan det kan bli verklighet. Alltså, vi kan slå dem. Ja, de känslorna var helt fantastiska. Det känns som att detta är tomheten man eftersträvar, man är med, man kan inte glädja sig någonting riktigt än. Nej, det är... Fan, du säger det så bra. Ja, fy fan. Nej, det är svårt att hitta orden för man, det är så jävla nära nu, det är så jävla nära. Vad säger magkänslan? Magkänslan säger att jag måste gå och skita nu. Verkligen. Men det får vänta tills kväll. 2 timmar kvar. Hur känns det att gå ut på vallen när det står 8000? De skit på sig när vi var två, eller ja. När det var 2000 pers på matchen senast. Bunkerflospelarna. Och deras tränare går ut och säger det liksom, efter matchen också, att deras spelare var skärrade för det var så mycket folk. Jävligt orutinerat, för det tänder ju bara oss ännu. Ja. Nu, jag hoppas att vi ger dem helvete. Det tror jag vi gör. De kommer märka av stämningen, kan man säga. Ja, är det lika bra stämning på alla 8000 som står över krogen, så är det bra. Kämpa på, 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 kämpa på
Vad sa du? Domaren har kommit då. Vem, efter... ja, en liten bit bort till... Daniel som ansvarig där. Jag har tagit Dan på styrelsen och tar dig på marknadsgruppen. Dit, inte en meter till. Nej. Okay. Då får vi anmärkningar. Ja. Så att vi sätter det här nu. Ja, precis. Ritheim. Ja, ja, precis. För nu, klockan ett börjar vi. Nu är det. Jag vet inte hur många lycka till sms jag har fått idag, men det är några stycken. Ja, ja, det får fan. Men det är lättare lite nu, så jag måste gå på toa också. Vad känns det för? Va? Känns det nu? Ja, det är kul. Det är kul, för nu märker man att det börjar liksom dra igång. Så bara kolla här. Lampan i toaletten är sönder, men allting måste vara 100%. Lampan i toaletten sönder? Ja, det är viktigt. Nu kommer det i kameran, jävlar, blir det ordning. Är det sabotage? Ja, det är sånt. Det är sånt de kör i Turkiet. Jag hade en kompis som är Per Åkan som spelade ihop. Ja. Hon spelade mot Galatasaray. Så. Är vi var på väg att beställa de här motorburen ungdom. Ja. Att de skulle åka och tuta utanför Eurostop hela natten då, men vi sa vi gör inte det. Ja, detta här tricket är gammalt, så det visste vi. Ja, ja, precis. Det är ja. Nej då, det är lugnt. Jag tror. Man får ju hetsa lite, det är ju så. Han har då gjort det fint här inne. Ja, det är klart. Gulsvart, gulsvart. Det är så här logistiken ska funka i Superettan. Är det det som är tanken? Så har de aldrig haft det annars, utan det är första gången de får det på detta viset. Andra gången de fick det hemma också. Så kör jag kommer! Så nu känner de sig att de är på väg. Ja, det är perfekt. Tack. Var är det mötet? Är det där inne? Det är där vi tog kaffet, ja. Så. Jag tror det är det hela. Här är det här. Sen har det förberett planeringen. Ska vi ha möte nu där inne? Ett skarpt möte med Svenska fotbollsförbundet. Svenska fotbollsförbundet. Säkerhetsmöte. Securitatemöte. Ja. De säger alltid att när de vinner att det är en materialkedja då, va? Det är materialen som har tittat på snyggt och tydligt och så spelar för det, va? Så jag får rätt mycket ära, men det tycker jag är värd också. Blir det fest ikväll, va? Ja, det blir mycket fest ikväll. Men det är en historisk dag faktiskt i Rinkling, ja. Så är det bara då. Det är så, va? Det är vår tur nu, va? Det är inget som kan hindra det, va? Du firar själv? Ja, jag firar ju med killarna. Ja. Jag får ju vara med dem. Det är dina grabbar. Det är dina grabbar. Det är mina grabbar, det. De är bäst. Så att det blir trevligt att få vara med där. Mm. Ja, det är mycket glädje i Jönköping själv. Hela Småland tror jag. Och hela Sverige mår bra av det här. Så.
Det ska bli kul. Gröna flaggen på sidorna! Vita flaggen missat! Vita flaggen, passa in dem i mitten! Gröna på sidan! Seriöst! Vita flaggen i mitten! När spelarna har gått in till omklädningsrummet igen, då ska jag och den där jävla supporterklubbhögen springa runt halvcirkeln från varsitt håll och byta platser med flaggorna. Lycka till! Säg till han det var! Ja, ni gör som ni vill. Menar du springa? Men fråga han om han är på det. Ja. Och nu är det breakdancer, för nu får ni gärna kappa hem. Fåglar var stål och glad. Skuggor i skymningen. Fåglar var naken. Det är ganska tungt, det måste jag erkänna. Mycket tuffare än man tror, va? Och sen är såklart så lägger man ju ribban kanske högt också då, va? Men sen tycker jag ju då att det är viktigt att det är ordning och reda, va? Att det ser snyggt ut, va? Att allting står perfekt och så att de ser det, att det är inte bara hafsigt, va? När de kommer ska det ha struktur på det, va? Så ser de att jag har ansträngt mig och då anstränger de sig också, va? Så är det, va? Men du ser ju här, det är ju en del, va? Jag menar, det är inte bara kläder, utan det är bananerna som ska dit och det är skottrycker och... lite apelsiner och... Ja, nu gröna! Oh, the good Lord!
Man trodde ju ändå att vi skulle klara det. Och även att Bunkeflo ledde med 1-0 så var vi fortfarande superettan. De var ju tvungna att göra ett mål till för att de skulle klara det. Men samtidigt så hade ju vi varit bättre än dem. Men vi hade ju bara 45 minuter kvar. Jag vet inte vad jag ska ta vägen, det är helt kul. Jag är så jävla nervös. Jag ska få dem ett jävla mål också. Fan, vad kul den siktar var. Det är... Jag hann tänka att det skilde sig en gång och det var precis i början av andra halvlek. När Bunkeflo faktiskt hade en jävla chans som jag tror Ivo räddade med hälen eller någonting och bollen smög precis utanför stolpen. Och då tänkte jag att fan, det är kört. Nu blir det ingen superettan. Alltså, nu gör de 2-0 här och sen det är klipp för oss. Vi kommer aldrig fixa det. Det var en och en halv fruktansvärd sekund, kan jag säga. Ja, Per. 1-1, ja. Straff. Ja, helt. Helt riktigt. Helt riktigt. Ja. Micho. Ja, jo, men det... Du hade inte klarat att vara här, Bengt. Du hade inte klarat att vara här nu, för vi lider. Herregud. Ja. Du ska till Lillhagen, ja. Ja, du, jag ska upp till Ruhov efter det här, tror jag också. För det är nog vad det blir. Va? Vi hörs sen. Ja, hej hej. Sanslöst egentligen. Det var ingen snack om saken. Bollen skulle bara lobbas in.
Det är rätt svårt att sammanfatta hur man känner för Södra så. Men man kan ju jämföra det med... Det finns ju många som är väldigt fanatiskt religiösa. Det är inte jag. Jag är inte religiös någonting. Men däremot så tror jag på J Södra på något sätt. Kärleken till Södra är liksom större än all religion som jag kan se det i alla fall.